Sen hoppar vi till Pen Concept. Och den satte jag en trea på förra gången. Och det var som sagt den 30 augusti. Då var vi här borta. Satte jag en trea på den att jag var neutral. Och det jag såg då, det var att jag tyckte mig skönja. Från att ha varit det här kraftiga nedstället. Så, eller kraftiga, men för att ha varit det här nedstället så tyckte jag mig skönja. Att vi eventuellt såg ut att ha lite högre lågpunkter. Och eventuellt att aktien byggde någonting för uppgång. Men jag var fortfarande neutral. Men istället så ser vi att den har fortsatt att prestera nya lägre lägsta och noteras snarare under primärtrenden nu än håller på att ta sig upp över. Och så länge det inte blir fallet att den tar sig upp över primärtrenden så har jag istället flyttat den här från en trea till en tvåa. Det innebär att jag tror att det är större förutsättningar för att expansionen kommer att ske söderut, så som det ser ut nu i alla fall.